John sitta här och bashar iPhone för fulla muggar. Nej, det var ju precis det jag inte gjorde. Det gjorde du väl. Jag bashade. Ja, bashade, jag sa det. Jaha, jag tyckte du sa körde. Nej, ja. Bashade iPhone. Välkomna, vi har ju tidigare här på kursintroduktionen i kursen så utlovade vi lite vloggar och det här är väl första försöket till det kan man säga. Förra året var vi lite mer ambitiösa, då hade vi det även i, det lät ju inte bra. I de första kurserna. Du tänker så. Ja, men då var setupen väldigt, väldigt besvärlig och här nu i förmiddag så fick vi till en ny rätt schysst studiomiljö. Som gör att vi förhoppningsvis har lite lättare att spela in den här typen av lite kortare videologgar för att liksom bara uppdatera statusen i kursen. Och det är ganska viktigt i den här typen av kurs som vi kör här med projektkursen är lite mer... Och vi är inte så inblandade under resan kanske. Nej, vi kör ju Rickard och Alex där som handledare så att de kommer att vara lite mer inblandade. Men vi tänkte att vi ska i alla fall försöka någon gång ibland att vi samlas så här och så drar vi igenom lite grejer som vi har identifierat. Det som har hänt idag är ju att ni hade alla deadline på er wiki att få in de här visionsdokumenten då i morse. Så de har vi gått igenom och tittat. Det är väl vissa som inte har lämnat in, men de allra flesta tror jag. Jag tror de som har lämnat in nu ska ha fått ett mejl av mig och med lite instruktioner att nu är det dags. För att vi måste sätta grupper och det är det vi kommer att börja med här nu. Jag ska försöka hinna det imorgon och sätta grupper och sådär. Så att ni vet i vilka grupper ni ska handleda och vilka tider och sådär. Det är ju ingen handledningspass nästa vecka utan där är det lite eget arbete. Så att det är först veckan efter och vi har sagt nu att måndagar är det som kommer att gälla för den här handledningen. Sen får vi se, jag kan inte säga några tider. Det beror lite på vilken grupp man hamnar i och sådär. Precis. Så att det är på gång ska ni veta. Jag har också gått igenom behörigheterna för kursen. Det är inte alla som har tillräckligt med poäng. Vi kräver kanske inte att man har 30 poäng, men för vi vet ju att det är poäng in i kommande kursen. Men det är några som ligger ganska lågt. Ni har fått mejl om detta och då får ni helt enkelt visa på att ni faktiskt har kanske presterat poäng eller ni har poäng på väg in. Ni kanske har skrivit omtenter, ni kan ha eller uppgifter som inlämnade och klara och sådär. Så ni får på något sätt sammanställa och visa för oss då hur att ni faktiskt har de behörigheterna som ni behöver för att ni ska kunna läsa kursen. Vi har inte möjlighet att gå igenom er enskilt en och en och springa till alla lärare och kolla utan där får ni ta lite ansvar. Men den informationen har gått ut då? Så det har det absolut gjort och det har kommit på mejl. Vidare så anledningen till att vi vill få in de här visionerna det är ju att vi ska kunna se vilka teknikval ni har tänkt er. Vi har ett stort gäng som kanske kommer jobba med Android och Java. Då kommer vi givetvis försöka styra grupperna som så att teknikval, att man hamnar i gruppen där man gör ungefär liknande saker så att man kan ha en mer givande diskussion på de här gruppmötena som finns. Vi har lite Unity-spel och sen är det mycket webbapplikationer av olika slag så det försöker vi väl hitta lite. Ja. Lite hemautomation, Web of Things, lite sådär. Så att det kommer vi nog också hitta lite kring där. Det är också som så att jag har utlovat att vi ska köra en liten gäst här. Kanske inte varje vecka men försöka få till lite gästinspel. Och första gästen är ju Tobias Olsson som en del av er känner sen tror jag programvartekniken eftersom han är med där. Men Tobias är ju den som har haft, kan man säga, hos oss i Kalmar och han har haft lite ansvaret för projektkurser och sådär tidigare. Det är han som kör den lite större projektkursen i årskurs 2 där tvåorna nu har skarpa projekt mot kunder och mjukvaruutvecklingsföretag i både regionen och utanför. Och det är han som håller den kursen och det är han som har tagit fram den här kursen en gång i tiden och vi har tagit över den efter honom. Så därför tyckte vi att det var ganska vettigt att ha med Tobias i en diskussion kring problem som han har sett. Han har ju viss erfarenhet av vad som händer när projekt inte går bra, vad beror det på? Liksom. Så det kan ju vara bra och samtidigt när de går bra, vad beror det på? Sådär. Ja.
Så den föreläsningen kommer jag och den är med i den här. Jag kommer bara klippa till den alldeles strax. Ni ska dock vara medvetna om att den där är från förra året. Och lite av de sakerna vi talar om där kanske inte gäller vad det gäller. Om vi råkar säga något datum att på onsdag måste ni ha gjort det här och sådär. Så får ni bortse från det. Och vi får också gratulera Tobbe till Lissen som han pratade om där. Den tog han ju här i höstas så att han har sin licentiatexamen numera. Och det är väl den korta avstämningen vi har denna veckan. Vi som sagt, vi står väl i startgroparna och vi har väl lite administrativt jobb att göra. Det handlar väl mer om det, så det är väl gruppindelning där. Det är ganska många studenter, ska vi säga. Ja, det var 60-tal. Lite fler än vad vi från början trodde, men det är väl kul i. Och det gör ju att vi har en lite administrativ börda, som du säger, just nu och läsa igenom allt och få rätt på allting då. Men som vi har sagt tidigare, gå igenom kursens webbplats, titta på vad ni förväntas producera, börja styra upp dokumentationen, titta på tidsplanen. Vi har ju, som vi har sagt tidigare, en väldigt detaljerad tidsplan här där ni kan se vad ni ska göra varje vecka. Och då vet ni vad ni ska göra denna veckan och vad ni förväntas göra nästa vecka. Så att, jag glömde att ändra den igen. Jag kan inte ändra den här, jag får göra det på annat sätt, tror jag. Men se till att styra upp det för er egen del och planera upp. Och har man någon vision så har man ju att göra i alla fall. Det finns ju, nu förstår man ju att man behöver sätta sig in i saker och så också. Och det är ju lika bra. Så ni behöver nog inte gå utan att ha något att göra, som sagt. Nej. Det är några som inte har fått repa, va? De flesta, jag tror att de flesta ska ha. Det är fortfarande någon som inte har anmält sitt GitHub. Då kan jag inte skapa något repo. Det gör man här. Precis. De andra, det som kan vara är att jag får en del mejl av folk som tror att de inte har fått något repo. Men då handlar det om att man inte har gått in och accepterat inbjudan. Det verkar som GitHub ibland. Då är tanken att de ska skicka ut ett mejl. Men det verkar stanna i vissa spamfilter och annat. Så gå in på organisationen på precis, GitHub. Gå in på github.com/1dv430. Så bör man få där någonstans att man ska acceptera en inbjudan. Så det brukar ligga någon banner precis här under individuellt nyckelvårdsprojekt eller strax ovanför. Så. Men annars har man varit registrerad på kursen och så har skriptet gått igång och skapat upp dem där. Och som sagt, alla som har fått inbjudan har ju det, och det är ju... Ja, det är de flesta. Ja. Med det så tycker jag att vi ska fortsätta att lyssna lite här nu då på vad Tobias hade att säga. Och vi ses igen framöver. Japp. Vi ska ha med någon varje gång från något annat ställe eller från det här stället. Eller bjuda in lite folk. Och med oss nu så har vi Tobias Olsson som är en av våra kollegor och sitter lite längre ner i korridoren. Du ska få presentera dig lite snart. Det låter bra. Ja, precis. Vi tänkte bara kort kanske säga några saker om vad som gäller för kursen nu. Var vi ligger, det är ju dags för påsk här. Det är ju så, den här perioden är ju lite knepig i det att påsken kommer och skär av så här tidigt. Och sen kommer det vara lite andra röda dagar och sådär också. Och ni ska jobba i ett projekt och... som har kalenderveckor som rabblar på. Ni får ju tänka lite på det här när ni planerar tid också. Det är inte riktigt tänkt att ni ska sitta och jobba på de här röda dagarna som kommer. Men nu är vi väldigt tidigt i projektet och de flesta, nästan alla, har lämnat in någon form av vision. Så vi vet, och ni vet ungefär vad ni ska göra. Och de har vi gått igenom nu, jag och John, och vi kommer att börja publicera vilka grupper ni kommer att jobba i, och det kommer att dyka upp här under gruppindelning. Förhoppningsvis kanske redan finns ute nu när ni tittar på det här faktiskt. Där har vi ju försökt sätta grupperna på sånt sätt att vi buntar ihop tekniker och även kanske typ av projekt lite. Det kommer att bli några grupper som blir lite spretigare, för det är några av er som jobbar med ganska spännande tekniker som kanske ingen annan gör, men då kommer ni att hamna i grupper där det är andra studenter som står inför liknande. Och det är egentligen för att ni ska kunna ha lite nytta av varandra i projekten och få hjälp av varandra och ställas kanske inför samma frågeställningar, så ni kan dra nytta och hjälp av alla i gruppen. Och det är vår tanke i alla fall. Vi kommer att köra handledningen som vi har berättat om för de här grupperna. Och vi kan väl bekräfta nu då att David och Sheriff kommer att handleda även i den här kursen. Och Tobbe, de har väl handlett i din kurs som du körde för 200 nu, va?
Det stämmer alldeles utmärkt det. Ja. Och vad jag har förstått så har alla i tvåan varit väldigt positiva till det. Mm. Ja, det har funkat väldigt, väldigt bra. Ja. Så de är ju riktigt varma i kläderna nu och så de snurrar på helt enkelt och fortsätter med handledningen i den här kursen. Jag och John kommer väl att ta en grupp var, sa vi. Va? Vi så får... kommer det väl bli, va? Så vi får vara med lite också. Mm. Så... jag vet inte hur vi gör, vi drar någon lotta så det är några stackars grupper som får nitlotterna. Mm. Som då är Johan och jag, menar jag. Mm. Men yes, det får ni stå ut med. Ja. Mm. Men det är också lite för att vi ska få, det är rätt skönt att ha en grupp i alla fall så att man inte tappar kontroll eller tappar kontakten med vad som funkar. Och det är väl lite också tanken med de här vloggarna också, att vi är med i processen också och kan liksom sammanfatta saker och ting. Vi får ju ha lite kommunikation med David och Sheriff för att kunna lyfta upp det i de här vloggarna också då, om det är något speciellt. Mm. Precis. Och den här kursen för dig och mig, John, det är ju andra året vi kör den här kursen nu. Vi har inte haft jättemycket projektkurser innan, utan projektkungsexperten sitter ju här nere på något sätt. Tobbe, för du är ju grundare av den här kursen en gång i tiden, va? Ja, jag tror jag har varit med från början och det är sedan 2010. Så det är ett par år sedan. Nu hade jag ju inte förra året då, men stämmer mina anteckningar så har jag nog haft 198 studenter i den här kursen, så det är 198 projekt som man har gått igenom på ett eller annat sätt. Sen har jag haft handledare och så också såklart, men en stor del har jag nog handlett. Och du har kört lite projekt i tvåan också som sagt, för där har man ju de här projekten som är mer kundorienterade och större grupper. Precis, framförallt är ju gruppgrejen där en stor del av det som blir nytt, eller vad man ska säga, att man faktiskt har en del, så har man en extern kund så man får inte bestämma själv allting, och sen så är man ett antal andra medlemmar i gruppen också som ska samarbeta och jobba effektivt och sådana bitar, så det ställer lite andra krav. Mm, man börjar lite lätt i den här kursen och så blir det mer och mer avancerat. Och det är lite därför vi har dig här idag redan tidigt också, så att du inte kommer in i slutet, utan vi vill ju liksom försöka nu, eftersom jag och John är lite nya på det här med projektkurser, så skulle vi vilja dra lite erfarenhet av dig och vad är det liksom som gör att man som student lyckas eller misslyckas, för det händer ju tyvärr ibland att man misslyckas med sina projekt också, så du ska få vi ska komma in på det lite snart, men det skulle vara intressant att veta, för jag vet ju och John vet ju vad du sysslar med när du inte står i sal och föreläser och sådär, och jag tänkte du skulle få berätta lite om vad du pysslar med, och din bakgrund kanske kan vara intressant också i det här sammanhanget. Ja, precis. Tobias Olsson heter jag ju då, som sagt. Har varit här på högskolan i Kalmar först och sen universitetet sedan 2002 och jobbat framförallt med programvaruteknikskurser, det vill säga kurser som har med just projekt att göra, processer, modellering och sådär. Och själva projektgrejen har väl varit lite min passion. Och ja, sett till att alla mjukvaruutvecklande studenter ska ha ett antal projekt helst i bagaget när de kommer ut härifrån. Och inte bara ha examensarbeten då, som man gör ganska, ganska så självständigt, utan även just det här gruppdynamiska projekten också. Och det är ju någonting man får mycket feedback från företag och sådär också, som de uppskattar med studenter som går ut, just att de har alltså vanan att jobba i projekt också. Ja, precis. Det blir en helt annan dynamik när man är flera stycken, om man ska versionshantera tillsammans exempelvis, och man ska kunna planera sitt arbete tillsammans och sådär. Och det är en viktig erfarenhet, tror jag i alla fall. Annars så kommer jag från ett yrkesliv som spelutvecklare på Massive Entertainment och även jobbat på ABB Robotics med robotsimulering, som är ganska likt spelutveckling egentligen. Men just nu, som sagt, har jag varit universitetsadjunkt här sedan 2002. Men jag är också faktiskt student, doktorandstudent på 50%. Så hälften av min tid nu för tiden i alla fall minst ligger på forskningssidan, och just nu håller jag på att skriva min licentiatavhandling. Det vill säga ungefär halvvägs till doktor, kan man säga. Och den ska väl vara stort sett färdig för tryckning nu efter påsk här, så det är lite spännande.
Så att få samla ihop sig så där efter ett par år av funderande och skrivande. Och just doktorandstudierna är ju något som kommer, om man tittar den akademiska stegen, så är ju egentligen, det är ju det sista utbildningssteget som finns egentligen överhuvudtaget. Alltså man har sin högskoleexamen som de flesta här kanske läser, eller kandidatexamen som kommer sen, och sen har man master- eller magisterstudier oftast i alla fall, och därefter så gör man sen sina doktorandstudier där lissen är en liten halvvägs avstämning. Men ändå en, som jag förstår det, en examen, va? Man har en licentiatexamen när man har gjort det där. Så att, ja, precis. Man väljer. Vad är det du gör inom det där? Ja, då? Där håller jag ju på med mjukvaruarkitektur, kan man säga. Det vill säga hur man gör övergripande ritningar på ganska stora mjukvarusystem. Så att man, precis som vi sa innan här i projekten, kan förstå hur man ska faktiskt ska bygga ihop det här systemet. Speciellt om man är många som ska vara och snickra på olika delar, så det är bra att ha en någorlunda väl utarbetad metod för att hur man ska knyta ihop de här bitarna sen. Så det mer konkret jag håller på med är att jag kikar lite på om de här nu som har snickrat på systembitarna faktiskt har följt den här specifikationen som man har gjort då. Det är väl det är lätt hänt att man säger en sak och så blir det liksom någonting annat när man väl... Precis, alltså det är mycket saker kan ju hända under vägen. Man kanske missförstår den här ritningen som man har gjort på något sätt. Man kanske tror att man har förstått, men när man väl sitter där nere och ska koda så har man inte gjort det riktigt. Det kan vara så att man har alldeles för bråttom. Man kanske blir väldigt stressad och ska leverera väldigt fort. Det är kanske lite typiskt för just iterativa projekt att man vill pusha leveranser hela tiden, vilket gör att man kan få en press att leverera funktionalitet kanske före att faktiskt se till att koden är snygg och bra och trevlig att jobba i. Och det där biter den ju kanske förr eller senare i rumpan. Så att man till slut kör man in i någon typ av vägg, och varje liten förändring man gör medför så himla mycket merarbete, och så man kommer liksom ingen merstans. Det vill vi ju liksom undvika. Och ibland så är det ju faktiskt också, kan inte säga inträffat jättemycket i de här mindre projekten, men när man kommer där till slutet så märker man att allting blir lite mer och mer tungrot, och ibland kör man ju in i någon slags teknisk återvändsgränd där man liksom, nej, jag kan inte få in det här som jag vill få in, för då går det här där borta sönder. Jag hinner inte reda ut det här nu på tiden. Så att försöka göra det är någon form av test av sin implementation, så att se så att den stämmer med ritningen någorlunda. Det är lite det jag håller på med. Tittar du då på liksom hur man kan automatisera den typen av test, eller hur testar man just arkitekturen på ett bra sätt? Ja, precis. Ja, men det handlar ju om klassiskt så sitter man ju ner ett par stycken, kanske går igenom koden manuellt och tittar att men det där var inte så himla bra kanske, och så här borde vi nog gjort på det här sättet. Men som man förstår så tar ju det en herrans massa tid. Det är väldigt, väldigt nyttigt, men som sagt, i en stor kodbas så blir det nästan omöjligt att göra. Och speciellt att göra hela tiden. När man ändå är stressad för man har deadlines så krävs det nästan automatisering och verktygsstöd för det där. Så vi har jobbat fram ett litet sånt verktyg som vi egentligen har utvärderat under ett antal år, och så är det min list handlar om. Presentera den metoden och det verktyget och utvärderingen som vi har gjort. Och det kan jag tänka, men det blir ju extra viktigt ju större projekten är, som du säger, och just när man är många i projekten också, så finns det ju den aspekten av det också, att eftersom man är många så gäller det att vara mer disciplinerad än om man kanske sitter och själv hemma knackar något mindre projekt på. Och i den här kursen nu så 200 timmar, på ett sätt är det ju väldigt mycket tid att få göra, så jag vet att du brukar säga det Tobias, att få 200 timmar och bara få göra vad man vill är ju en gudagåva liksom, att få den möjligheten. Samtidigt så 200 timmar, om man pratar programvaruutveckling, det är kanske inte ett jättestort projekt heller. Nej, det är det ju verkligen inte om man ser till professionell utveckling eller sådär, så 200 mantimmar är ganska lite. Men som sagt, det är ett verkligt bra tillfälle, och jag brukar gratulera dem som går kursen att få göra vad man vill under den här tiden. Det är ju
riktigt, riktigt bra tillfälle. Så ta det tillfället i akt. Och det är faktiskt, kan jag nästan lova, det enda tillfället under utbildningen där man har så stor frihet. För projekten som kommer i tvåan, där brukar ju ja, vi alla tre och några till vara inblandade och välja ut skarpa kundprojekt åt studenterna. Så där har man ju inte valmöjligheten, utan där blir man ju inkastad i projekt. Och, på exjobbet så är det väldigt stor fokus på det teoretiska delen. Så att där blir det inte jättemycket skrivande heller. Sen finns det lite små projekt här och där man kan styra. Men ta liksom chansen nu när ni har den att liksom göra någonting här som ni jättegärna får fortsätta med över sommaren också. Det hade ju varit jättetrevligt. Du kommer ju, Tobias, väl att ha de här studenterna samtliga, va? Direkt efter sommaren. Och har du något önskemål liksom, på de som kommer dit? Jag vet att du tidigare i alla fall har sagt att ju mer programmering man har i fingrarna, desto bättre. Absolut. Vi har ju kursen objektorienterad analys och design som kommer direkt efter sommaren. Och då har jag nog alla mjukvaruutvecklande studenter på hela universitetet i stort sett. Så det är en stor hög från Växjö också. Så det är en ganska så stor kurs, men precis som du säger, Johan, ju mer programmering vi har, för det är liksom på något vis det gemensamma språket som vi kommer ha där, att kunna programmera, desto bättre är det. Och man märker stor skillnad ifall någon kommer och har programmerat under sommaren till någon som på något vis börjar om lite från noll och ingenting igen, höll jag på att säga, men börjar om till hösten där. Det tar ett par veckor innan man kommer igång. Och då, ja, då blir man efter ganska, ganska kvickt faktiskt. För det är inte så att vi har tid att gå igenom allting från grunden igen, utan det sätts igång ganska så raskt där. Så har man tid och också fortsätt gärna med programmeringen i sommar. Det gäller ju dock att man tycker det är roligt också samtidigt. Men det är nästan en förutsättning, tror jag, att klara de här utbildningarna. Att man tycker det är roligt att programmera. Sen är det inte så att all programmering är rolig såklart. Men det måste finnas någon form av, tror jag, grundinställning. Att man tycker det är kul i alla fall. Bitvis. Ja, men det håller jag med om. Hörru du, ska vi, de här projekten nu då, om vi tittar lite mer specifikt, eller projekt i allmänhet som du har ju som sagt handlat väldigt mycket studenter. Hur skulle du liksom karaktärisera ett projekt som, vad är det som gör att man som student lyckas med sina projektkurser och vad kanske är det som gör att man misslyckas med dem? Har du några liksom tips? Absolut. Jag har ju sett vissa trender eller vad man ska kalla det genom de åren som jag har haft. En sak som jag kan se både i de här individuella projekten och även i gruppprojekten är att ja, men de som börjar koda tidigt, de har mycket, mycket större chans att få en bra produkt. För på något vis, till syvende och sist, så handlar det om att ja, men vi måste producera kod som uppfyller någon typ av krav och som vi kan leverera till vår kund, så vi kan få feedback och så kan vi liksom sätta igång den här bollen i rullning. Och ju längre vi drar oss för att faktiskt göra den där första leveransen, desto sämre kommer det gå egentligen. För vi får liksom färre och färre iterationer på oss. Och det kan vi väl säga, bara förra året när vi hade det så märkte vi ju den grejen också, att liksom om man går och väntar och kommer igång med någonting, då brukar det oftast ta längre och längre tid att komma igång överhuvudtaget, och det blir ett sämre slutresultat. Så det är ju en väldigt viktig sak, kan jag tycka. Ja, precis. Och det man inte ska vara rädd för där är att ja, men det är bättre att göra ett enkelt hello world för att bara få igång tekniken och få igång utvecklingsmiljön och bara något litet. För tanken är ju att det ska vara ju lite som en snöbollseffekt, att ja, men man börjar det lilla och så rullar det på mer och mer och det blir större och större hela tiden. Och det största hotet egentligen som ni har i de här projekten, och det gäller ju även gruppprojekten, är att de är kalendertidsmässigt är de ganska korta. Så kalendertiden den går hela tiden. Det är ingenting ni kan göra någonting åt överhuvudtaget, utan det kommer rulla på och till slut så är kursen slut. Timtiden som ni har kan ni ju spela lite med. Man kan jobba liksom 4 timmar idag och sen kan jag jobba 8 timmar imorgon och så är jag ledig nästa dag. Men tänk på att kalendertiden, den rullar på. Hur ni än lägger upp det så äts den upp. Så det är någonting att ha i bakhuvudet hela tiden. Ja, men börja koda tidigt. Och det gör ju också att man faktiskt börjar testa tidigt.
Och det är också en sån där sak att men lyckade projekt, de hittar ganska mycket buggar i sin kod. Mm. Och för det, liksom, jag man hittar buggarna för att man testar helt enkelt. Om man liksom... Precis, dels så har man någonting att testa. Det har blivit tillräckligt stort så man liksom man måste testa och man hittar då buggar när man testar för ingen av oss producerar perfekt kod när det börjar bli tillräckligt stort. Det är ju bara att inse. Så hittar man inga buggar då är antingen så har man gjort alldeles för lite implementation eller så är man väldigt dålig på att testa. Så, och ingen av de grejerna är särskilt bra. Så hittar man inga buggar i sitt system då är det ett tecken på att man antingen har man för lite kod i det hela eller så har man inte testat tillräckligt väl helt enkelt. För buggarna finns där, det kan jag nästan garantera. Så har man mycket buggar här i mitten på projektet om några veckor så brukar det vara ett positivt tecken. Hittar man inte några buggar alls då får man nog fundera på att göra någonting åt saken. Och testning är ju ett stort kapitel i sig och det finns ju mycket man kan säga om testning men enkelt sett kan man väl säga försök testa varierat. Att köra samma liksom, typ av testning hela tiden och inte hitta några buggar, då måste man göra någon typ av förändring där. Alltså, kanske kör man mycket automatiskt, kanske kör man mycket manuellt, men då kanske man måste byta liksom, fokus. Testa på ett annat vis, låta någon annan testa. Ni är ju i grupper som sagt, det är ju byt testtid med varandra. Jag testar ditt system en timme, du testar mitt. Så. Och sån här explorativ testning kan ju vara spännande och sånt där också. Så lita inte liksom bara enbart på en testteknik utan försök variera det där. Och explorativ testning, det är den här när man liksom bara förutsättningslöst testar applikationen och det kan ju vara nog så viktigt. Precis. Om man på något vis försöker sitta och göra de saker man faktiskt ska göra i den applikation man har tänkt sig att det ska bli. För något som vi upplevde tror jag, John, om du får stoppa mig om jag har fel, det var ganska många spel förra året som togs fram och där upplevde jag att man kanske hade lite svårare att testa för kraven är inte lika tydliga kanske som om man gör en applikation där man verkligen har liksom användaren ska göra detta utan i spelen så tror jag den explorativa testningen blev viktig. De flesta hamnade nog där i slutändan för att det. Och jag vet inte, har du jobbat, i och med att du har varit i spelindustrin, alltså just testning är väl, kan jag tänka mig, problematiskt i hela den industrin, eller hur ser det ut? Ja, så är det ju. Alltså, i grund och botten så, vi ska testa att spelet är kul. Och det kan vi nog knappast automatisera på något jättebra vis. Sen kan man säkert automatisera delbitar här i för att se att det funkar och sådär. Men som du säger, spel är, det blir ganska mycket explorativt och det är mycket beroende på att kraven är så... De är som mjuka. Så att det är liksom inte att vi ska visa summan av den här kolumnen utan men det ska kännas bra och det ska gå att spela och det ska fungera liksom på i sin helhet. Och det, ofta är det mycket olika delar som ska fungera tillsammans också i ett spel för att man ska få den där rätta upplevelsen av spelet. Så spel är besvärliga på det viset och kräver mycket. Samtidigt blir ofta spel, åtminstone i sin helhet, lite roligare att testa för spel är ju roligt att spela. Så, det är inte kul att sitta med den där inloggningsformuläret för 50:e gången. Nej, liksom. Det är lättare att få andra att testa också. Det märkte vi ju förra året när de som gjorde spel där satt de ju ideligen och testade varandras spel och kom också med idéer på men det här borde du kanske göra så här och liksom lägga till även features och så där. Det kändes som de spelade varandras spel ideligen där. Och det är ju väl jättebra. Ja. Absolut. Någonting som jag tycker just i de här projekten då där man faktiskt får bestämma lite själv vad det är man ska göra. Så det, kanske den absolut viktigaste grejen här är en hög ambitionsnivå. Att man faktiskt siktar ganska så högt med sitt projekt. Och det kan ju vara både att jag vill lära mig någon ny teknik eller jag vill göra någon helt annorlunda typ av applikation eller någonting sånt där. Men det som man har märkt, eller som jag har märkt i alla fall, är ju att de här som siktar på något vis på det absoluta minimumet på något sätt att jag ska göra en blogg. Då hoppar man oftast precis så att den där ribban ska smekas över och
då är det en stor risk att man faktiskt råkar riva ner den där ribban på vägen istället för att man hoppar så absolut högt man bara kan. Så en hög ambitionsnivå, och jag brukar i alla fall säga det att den här visionen som ska skrivas, jag antar att den ska skrivas i år igen. De håller på, de har lämnat in den idag, den första liksom utkast. Sådär. Ja, men det är toppen. Där kan man ju liksom, det är ju just en vision. Det är inte ett kontrakt mellan er, det här ska exakt finnas med och funka på exakt det här sättet, utan det är just en vision framåt. Och där får man gärna sikta på, ja, men vad skulle jag vilja att det här blev egentligen, det här projektet, om man fick mycket mer resurser än vad vi har nu. Exempelvis om man jobbar över sommaren eller kanske ännu längre än så till och med. Och där har man ju jättefördel i att jobba med iterativa modeller också sen, att man liksom, det blir lätt att skala av saker efterhand om man inte når hela vägen fram, utan man kan planera sina sprintar på liksom på ett sådant sätt att man har en backlog där allting ligger och skvalpar det man inte hinner, och då får man ju, som du säger, jobba vidare med det sen, och det är ju bara att fortsätta. Ja, men precis, det handlar ju mycket om att hitta rätt prioritering i de här projekten, att få bygga den där lilla snöbollen kanske under de här 10 veckorna eller vad det blir, och sen kunna rulla vidare på den och ha en riktning för sitt projekt helt enkelt. Så satsa högt, det är en hög ambitionsnivå tycker jag är bra, och ja, tycker att det är kul det här liksom. Ja, precis, och det blir ju roligt om man har ett projekt man brinner för också, så är det ju. Precis, alltså det är ofta den här kursen. När jag hade den så var det inte en kurs man kunde liksom tycka var lite sådär halvdan. Så den var väl okej, var inte många som sa. Utan det var antingen högt eller lågt. Ja, precis. Antingen tyckte man det var bästa kursen. Eller så tyckte man att det var sämsta kursen. Mm. Och man har ju mycket ansvar själv här som student att faktiskt göra den till en bra kurs på något sätt. Lite saker man kan tänka på är att försöka lägga ner ganska mycket tid i början. Så att man inte, som sagt, försöker spara de där kalendertiden går hela tiden och spara, liksom lägg tid nu för det kommer ni ha igen i slutet. Vissa projekt ska jag säga hade eller kan få ett väldigt stort fokus på dokumentation. Och det kan ju ta liksom energi från själva produkten och implementationen som sådan. Nu tycker jag ju att implementation är en typ av dokumentation visserligen också. Men just den här att man gör massa dokumentation för dokumentationens skull snarare än för att man faktiskt har någon nytta av den. Och där tycker jag att man ska ta de här handledningstillfällena i akt och faktiskt, om man tycker att någonting blir väldigt mycket mer besvärligt än vad det kanske borde vara, så be om råd på de här handledningstillfällena. Kolla hur de andra gruppmedlemmarna har gjort för att hantera sina krav eller jobba med sin backlog eller vad det nu är man tycker är krångligt, eller jobba med testning eller vad det nu är. Så att man inte bara får någon slags pappersprodukt här på slutet som är väldigt mycket på något vis arbete nedlagt på, men det blev bara tummetott av det på sista biten. Så där gäller det att hitta en balans där. Ja, och där kan man ju säga det också att om man tittar på just dokumentationen nu så vi gör det på lite annat sätt när du körde, i och med att vi har flyttat över det eller på annat sätt. Vi använder GitHub Wikis för all dokumentation, och ni som studenter, ni kommer ju att få tillgång till hela gruppens samtliga repon, så att ni har ju den här möjligheten för att ni ska kunna testa de andra score eller ge feedback och även kunna gå in och titta i dokumentationen på resten av gruppen, så att ni kan ju alltid ta hjälp på det sättet och hjälp på handledning som Tobias säger kring det här. Så nyttja det, och vi har ju inget mål att ni ska dokumentera ihjäl er heller, utan dokumentationen ska ju vara på ett sådant sätt att ni har nytta av den hela vägen, att ni känner att ni kan. Jag vet att du brukar prata om feature creeping, Tobias, och jag tror jag nämnde det på den första föreläsningen här, att man lätt springer iväg liksom. Det är bättre att ha dokumentationen då, ni kommer på den bästa idén, ja men lägg den i backloggen så att ni vet att okej, den finns där, då kan ni släppa den och så ligger den där, och hinner ni så långt så fine, då kan ni ju börja jobba med den, men spring inte iväg och börja jobba med den där häftiga grejen direkt när ni kommer på den, utan låt den ligga och mogna lite.
Det tror jag är viktigt. Ja, nej, men det stämmer alldeles utmärkt. För det är ju, när man sitter mitt uppe i en uppgift så är det väldigt lätt att man blir liksom inte nöjd med uppgiften någonsin, utan man sitter där med sitt loginformulär och det blir världens bästa loginformulär visserligen kanske, men det blir ett loginformulär till slut också. Ja. Precis. Så, och lite där också att faktiskt både ge och ta hjälp av varandra. Det är ju en jättebra tillfälle i de här projekten att byta dokumentation med varandra, titta hur någon annan gör, och det behöver inte bara innebära liksom krav och testning och sånt, utan det kan innebära kod också. Nu ska gruppen ha lite gemensam teknik och sådär, så det kommer säkert finnas kanske beröringspunkter i de olika projekten, kan man ju hoppas på. Ja, men varför inte byta kod med varandra? Det är liksom inte en dum idé, utan ja, men jag kan kika hur det är gjort där, och han kör den typen av funktioner eller klasser eller vad det nu är vi gör för någonting, och lägger upp sitt projekt på det här viset. Ja, men det är kanske en bra idé. Så att man kan ha en levande diskussion kring olika typer av lösningar och sådär. Och någonting som ni som har följt, ni var ju en helt gäng i de första JavaScript-kurserna kanske som följde MPI där på YouTube, och hans liksom föreläsningsserie där, Fun Fun Function, så han pratar ju mycket där i det här med också att code reviews, att man helt enkelt tar tag i en kollega och så sätter man sig ner och förklarar koden för en kollega, och att man bör göra det på en regelbunden bas. Och det är ju någonting man kan nyttja i projektet också, just för att få de här ögonen utifrån som liksom kan, och du var inne på det innan, om man tittar på din forskning också, Tobias, där nästan, att man får någon som kommer utifrån och kan se om man håller på att drifta iväg fel. Och det är alltid nyttigt att förklara saker för någon också. Ja, precis. Och jag skulle vilja säga, speciellt om man har kört fast. Så sitt inte för länge med liksom samma lilla kodrad eller kodsnutt eller vad det nu är. Utan försök få tag på någon då som ni kan förklara det där för, vad det är ni vill göra för någonting. Och ofta faktiskt när man gör själva förklaringen, då inser man själv vad lösningen på det här problemet är för någonting. Så att bara göra den grejen i sig är någonting som kan hjälpa en framåt. Så det tycker jag absolut är en success factor, eller vad vi ska kalla det. Sen har jag en sista punkt här på min lilla lista, och det är att lyckade projekt, de förändrar sig, och det är liksom lite sammanfattning kanske av det vi har pratat om sista tiden här, att ja, men är det någonting som inte fungerar vad gäller dokumentationen eller arbetssättet eller sådär, ja, men då måste man ändra det. Hittar man inga buggar, ja, men jag måste ändra sättet jag testar på. Fungerar inte den här tekniken som jag trodde, ja, men då måste jag hitta ett annat sätt att lösa det här på. Att på något vis bara stånga sig blodig och tro att det kommer lösa sig är ingen bra strategi, för veckorna går så himla himla fort. Så tappa inte liksom veckor på att nästan ha löst någonting, utan se till att ändra er om ni stöter på problem, och använd handledningen och hjälp varandra. Grymt. På tal om, tack så mycket Tobias för det. På tal om det här med veckor som rullar på, ska vi bara ta en liten snabbis innan vi är klara för idag och titta lite på hur vi ligger till nu då. Och Tobias, du känner säkert igen den här, för jag tror att vi har din grund kvar, men vi har modifierat lite kanske. Den här veckan var det ju egentligen målet att man ska titta igenom och läsa igenom, sätta sig in i hur dokumentationen ska gå till, titta på den här exempelwikin där det finns ett exempel på all dokumentation, och påbörja den här visionen och lägga in den i wikin. Och det har ju då 90% gjort, så att där jobbar vi nu med att sätta ihop grupperna. Ni som inte har gjort det, ni kommer ett att få ett mejl av oss med en fråga varför ni inte har gjort det. Och om ni håller på att göra det för fulla muggar, så se till att få in den här och skicka också ett mejl till oss på 1dv431 eller nu.se, så att vi blir uppmärksammade på att ni faktiskt är aktiva, så att ni inte blir avregistrerade. Just det, och ni ska lägga upp en backlog för första veckans arbete i wikin, så att då går ni in och tittar hur backloggarna ser ut. Det här har ni ju ingen, det här blir ju den första iterationen, så ni har ju ingen uppföljning att göra av tidigare sprintar, utan ni går in och helt enkelt skapar en planering för nästa vecka. Och då får ni också ta hänsyn till att ja, måndagen kanske är röd,
funderar ni på att jobba på annandag påsk, ja, men då har ni ju den tiden att planera in också. Men det där får ni ju räkna lite på. Nästa vecka, eller var det någonting mer att säga här om kursstarten, John? Nej, jag tror väl att vi har fått med det ganska tydligt upppunktat, tycker jag. Så det... Sen börjar det ju rabbla på. Den enda skillnaden egentligen mot normalveckorna sen är att vi kommer inte ha något handledarmöte nästa vecka. Men ni ska ändå börja och jobba. Och det kanske blir lite dokumentation så här i början. Men jag tror nog att ni kan smyga igång med kodning redan här. Den här elaboration-fasen, och det här är det du som är expert på, Tobias. Men elaboration-fasen som börjar sen vecka 14, det är ju egentligen en fas som man, där man... fokusera väldigt mycket på att testa alla liksom tekniker, minimera riskerna ni har, att ni vet att de här teknikerna fungerar ihop med varandra, att ni kan läsa data från den här databasen som ni tänkte, och bara se att allting verkar på något sätt kunna gå att få ihop. Precis, få ihop ett skelett brukar jag säga. Precis. Och det är ju någonting ni ska satsa hårt på i början. Och skulle det vara som så att ni hinner klart med det där på en vecka, ja, då kan ni väl modifiera lite. Då behöver ni inte sitta och testa de här grejerna i 3 veckor om ni vill, utan då kan ni ju glida över i den här construction-fasen som kommer sen. Men, så ni ska inte ta det här på liksom att det så här det måste se ut. Det är väl mer en vägledning egentligen på något vis. Men det står ganska tydligt vad ni ska göra här. Ni kommer att få information av kursledningen här när ni kommer att ha handledarmöte och sådär, och vilka grupper ni tillhör. Jag hinner nog inte få ut idag, för klockan är, eller den här veckan, det är snart påsk, utan det kanske trillar ut under nästa vecka. Men vi får se lite hur det ser ut. Men sen kommer handledningen att köra igång i alla fall vecka 14, och då är det ju som så att då ska ni ju vara med på handledningarna, punkt slut. Men givetvis, ska man till läkare eller någonting, så får man väl hoppa handledningen den veckan. Men det kan ju vara bra att stämma av lite med era gruppmedlemmar i så fall, vad som har tagits upp. Så att ni ändå håller er informerade, men det blir på ert ansvar. Skulle det vara som så att ni är hos läkaren varenda vecka här fram till slutet, så att ni inte är på något enda handledarmöte, då kommer vi ta lite i örat. Med det, John, då, har du någonting du har gått och funderat på? Nej, jag tror väl vi har täckt upp det mesta. Som sagt, lyssna på Tobias råd. Han har ju erfarenhet av kursen liksom, så han vet hur man ska tänka, så ta till er av det.